Och här har vi en liten spännande lucka. Och ja. Kemsi. Tänkte operera dig lite. Nej, med byxorna. En grej jag inte vet är hur det ser ut under skumpen. Det är någon slags madrasser där under som ni ser. Jag tyckte det sprang förbi någonting nu. Precis här tyckte jag sprang förbi något. Hej, hej! Fluffiga mattor. Kolla här. Här upptäcker jag en sak. Här kan man stå. Dodgeballen. Sidan på dodgeballen. Hej, jag tyckte jag såg en dammtuss. Så är det här med här alla färgglada studsmattor liksom här, hela den här ytan. Får se ut här. Här man får som en grott. Här är basketbollen. Ja. Så ser det ut. Tänkte bara folk kanske tyckte det var spännande. Tillbaka. Lite större här. Utgången. Ja.